Don't Shut Me Down med ABBA. Och med mig på telefon nu har jag Agneta Fältskog. Hallå Agneta! Hallå Carolina! Och naturligtvis grattis till första platsen Agneta. Oj, vilken överraskning. Det där var ju kanon. Det var riktigt häftigt. Ja, för man kan ju säga som så här, jag och resten av världen är inte så överraskade, men senaste ettan för ABBA här på Svensktoppen, det var ju Waterloo 1974, det var ju ett tag sedan. Är det så länge sedan? Ja, där ser man. Ja. Då var det dags. Det var dags, precis. Ja, precis. Ja, men det var jätteroligt. Jag ska passa på att säga det att vi är så glada allihopa i gruppen och tacksamma och rörda över det här enorma mottagandet vi får. Så ja. Det känns jätteskönt och varmt i kroppen. För jag tänker, första gången som du fick ett samtal ifrån Svensktoppen, jag vet inte om du minns det var ju 1968. Ulf Elving som ringde, du var 17 år och trea med Jag var så kär. Ja, men det stämmer, det är några år sedan. Ja, och jag tänker så här, vad har Svensktoppen betytt för dig genom åren? Nej, men det betyder ju jättemycket. Det är helt fantastiskt. Vi är ju så vana nu vid alla listor och vi har en enorm framgång liksom i många länder. Men Svensktoppen, jag menar, det är vårt hemland och den publiken som man har här hemma, och det är klart att det betyder jättemycket. Det gör det. Så vi är faktiskt väldigt rörda över det här mottagandet som vi har fått överallt. Och det är kul med Svensktoppen. Jag kommer ihåg den där första intervjun med Ulf också. Jag var jättenervös och trodde inte att det var sant nästan att han kommit in på Svensktoppen. Så det glömmer man inte. Och det här var också en enorm överraskning. För man kan inte veta riktigt hur det ska gå. Faktiskt. Man är aldrig säker på en framgång, utan man är glad när det händer. Nej, för det tänkte jag på faktiskt lite grann. Jag menar, jag vet att du älskar att vara i studion och jobba och så vidare. Men under den här perioden när jag jobbat med det här nya materialet, fanns det någon gång den här tvekan eller liksom rädslan, tänk om det inte funkar? Jo, men det sa vi nog från början. Att det var ju väldigt länge sedan vi spelade in, så man är aldrig säker på att rösten ska hålla eller att det ska låta gammalt. Men det hörde vi ganska omedelbart på både Fridas och min röst att det lät ungefär som förr. Men man får kanske anstränga sig lite på ett annat sätt och ge lite mer, vad ska man säga, en berättelseförmåga som man har på något sätt. Man lever sig in i låten. Det har jag väl alltid gjort, men det är väldigt mycket mer nu tycker jag. Man har levt ett helt liv liksom. Man lägger i väldigt mycket känslor och i det. För jag tänker så här, vems idé? Vem var mest pådrivande och ville ha den här comebacken? Av er? Av er alltså, från fansens sida har det varit självklart. Nej, men det ena gav det andra på något sätt. Och vi kände väl att vi ville göra några nya låtar till det här Avatar-projektet som då har premiär i maj nästa år i London. Och då sa vi spelar in några låtar så får vi se hur det blir och hur det låter och så. Och sen gav det ena och det andra och så blev det några fler låtar och så sa Benny liksom, men varför inte ett helt album? Ja, så gick det till, och eftersom vi tycker det är kul att jobba i studion så det är fantastiskt roligt att kunna skapa någonting så. Ja, för jag vet att du har ju berättat också att du kan vara lite lättlockad ibland när du tycker att det är roligt. Ja, det är sant. Det låter inte som du var svårövertalad i alla fall. Nej, det tror jag inte vi var någon faktiskt.
Inte i det här. Avatarprojektet var jag väl lite sådär fundersam på. Det skulle vara rätt mycket jobb då på scenen. Och jag är inte alls någon scenpersonlighet tycker jag på det sättet. Men däremot kan jag nog förmedla rätt mycket känslor i låtarna. Verkligen. Så. Jag tänker också, ryktet om den här comebacken började ju redan 2018. Vi fick veta låttitlarna, så det känns ju som att de här 2 låtarna vi hört i alla fall har varit på gång ett tag. Har ni liksom finslipat dem genom åren, eller vad har hänt sedan vi hörde talas om dem 2018? Nej, men vi har hållit på. Först höll vi på då med avatarerna och jobbade. Och hela februari då blir det förra året, eller nej, det blir förra året va? Vi hade precis jobbat klart med det, så kom coronasituationen då emellan. Och sen började vi så småningom att spela in de här låtarna och sen har det hållit på så. När låtarna nu släpptes, det är ju lite drygt 2 veckor sedan, fans samlades ju runt om i världen samtidigt. Björn och Benny var med i den här livestreamen, ni var med i reportaget. Och Björn och Benny sa i alla fall att du följde det på distans. Hur kändes det för dig att se det här när du följde det här? Nej, men det var faktiskt enormt, och jag har kikat lite grann på våra fans då, som lyssnar på de här låtarna, och de gråter ju. Och det är ju helt enormt alltså vilken sträckning det har i länderna runt om. Och det är nästan svårt att ta in faktiskt. Ja, för jag var på plats där på Gröna Lund där de svenska fansen hade blivit specialinbjudna, och det var väldigt många fans från andra länder, och jag kan verkligen intyga, det var otroligt starka känslor. Det var som att, sakralt nästan, precis som du säger, de grät och var djupt rörda. Men faktiskt måste jag ändå säga att det många sa, som jag pratade med i alla fall, var att de saknade er. Alltså tjejerna sa de. Agneta och Anni-Frid. Ja. Vet du någon gång när ni nästa gång kommer vara tillsammans allihopa? Det vågar jag inte riktigt säga, därför att vi är lite äldre nu och vi har lite små krämpor. Men vi kämpar på, och jag vågar inte säga det riktigt, för det är lite ovisst, det är det. Ja. Utan nu känner vi att nu är vi så glada för att vi har fått ihop det här, och sen får vi hoppas att allting blir bra också i London då, när premiären är där. Just i maj nästa år, Avatarerna. Ja, otroligt häftigt faktiskt. Just det. Ja. Jag tänkte, du var inne på det här med rösten och om den skulle hålla. Jag vet att när du släppte ditt soloalbum 2013 så nämnde du i någon intervju att du hade haft samma oro och hade gått och tagit sånglektioner. Och så blev det en sånglektion. Hur var det den här gången, Agneta? Blev det någon sånglektion? Nej, det blev ingen sånglektion, för nu, man kan det där. Det har ju med magstödet att göra, att man inte ska förstöra eller att det ska bli för mycket för halsen. Utan man tar stödet ner från magen, och det sitter så bra. När man väl är i studion så känner man liksom bara att wow, det håller liksom. Och man har lite olika... Jag sitter gärna när jag sjunger, men Frida, hon står för det mesta. Så det är så olika hur man känner att man får kraften. Det är du som sjunger huvudsakligen, eller mest i alla fall, på Don't Shut Me Down. Jag ska säga det också, I Still Have Faith in You är också med på listan idag på 4:e platsen. Men vad kul! Hur går det till när ni delar upp det? Är det liksom, väljer ni era favoriter eller är det röstlägena som styr? Berätta. Ja, det är nog killarna som håller i det där, och vi får lite texter och vi får låna eller lyssna lite och pröva lite, och sen det har också hänt att man har känt att den där skulle jag vilja göra. Men det är inget bråk om någonting, utan vi prövar oss fram, men oftast är det killarna, tror jag, som redan vet vem som ska sjunga vad.
Men du som... Och sen är vi väldigt mycket med på varandras, även om någon gör soloverserna så är vi ju alltid tillsammans sen på refrängerna för det mesta. Ja, för jag tänker att du har ju också liksom en bakgrund som både låtskrivare och liksom styrt upp hela när det var din solokarriär i början. Nu är det ju lätt, Björn och Ben är ju de som så att säga pratar hela tiden om projekten. Hur mycket kan du liksom gå in och förändra eller känna att nej, men det här funkar inte, nu gör vi så här? Brukar du göra det? Förr var det ju rätt mycket sådär, men nej, det händer inte så ofta, utan jag kan komma med väldigt många idéer sådär, att ska vi inte lägga in en liten finess där i låten, eller stämmor är jag rätt så bra på också, men killarna de hanterar det mesta så att det gör som de säger så blir det bra. Någonting annat som jag tänker när man säger ABBA och ABBAs musik, så har man ju genom åren alltid associerat er musik väldigt mycket med er som personer och det som har hänt i era liv. Tydligaste exempel är det The Winner Takes It All som handlade om skilsmässan. Men jag tänker låtarna idag, vad säger de om er som personer och artister idag? Ja, det ligger nog väldigt mycket i texterna och det är nog någonting som Björn i så fall skulle svara på. Man kan ju läsa in ett och annat i kompositörers och eller textförfattares alster så att säga. Och det är klart man lägger en bit av. Det handlar om honom eller mig, utan det är ju generellt liksom vad ska jag säga, i förhållanden, för det är ju ofta kärlek det handlar om. 2 senaste låtarna, kanske lite mer allmän, och nu när du är inne på kärlek, då måste jag ändå fråga, du är en romantisk person, Agneta, har du berättat. Ja, jo men det är jag verkligen. Ja. och gillar romantisk musik. Kommer det bli mer romantik på albumet, mer kärlek? Ja, det är väldigt varierat skulle jag vilja säga. Aha. Och jag kan väl inte säga så mycket om det nu, men det är väldigt varierat. Jag kan säga så mycket att tycker man om de här 2 låtarna, då kommer man nog att tycka om hela albumet, det tror jag faktiskt. Ja, det är bra. Jag känner att jag måste skrapa lite mer på ytan. Det vi har hört är ju ett tidlöst ABBA-sound. Kan man tänka sig att det kommer fortsätta det soundet också? Vad menar du? Alltså på CD:n? Ja, jag tänker på, precis, på albumet. Jaha. Ja, det är väldigt mycket ABBA-sound, det tycker jag. Absolut. Vi försöker inte att låta annorlunda eller låta oss påverkas av någonting annat som är aktuellt nu, så att säga. Utan vi försöker behålla, det blir som det blir, och det blir väldigt mycket ABBA när Frida och jag möts i studion. Det är precis som att våra röster gifter sig med varann. Det är nästan svårt att skilja på dem ibland. Och nu vet jag att alla längtar ju också efter konserten där i London i maj nästa år. Först kommer ju albumet i november, det som vi pratade om. Vi var inne på de här avatarerna. Vad tänkte du första gången du hörde talas om den här idén? Vi visste nog inte riktigt vad som väntade, men vi har jobbat rätt mycket med det så att man växte in i det där till slut. Och vi står ju där och gör de här låtarna med jag vet inte hur många kameror och människor. Sen på något sätt så fungerade det tekniskt så att det överförs på något vis som vi inte ens förstår, så att till några andra då som ska vara på scenen och vara oss. Men det är ändå vi. Så att jag kan inte riktigt förklara det. Det är så svårt. Det är väldigt mycket teknik och väldigt mycket ljus. Men det var ju härligt att göra det till slut. Det var det, för att det var så annorlunda. Och också lite sådär alltså man kände på något sätt att det kanske är det sista vi gör, och samma med den här plattan faktiskt.
Så får du inte säga. Vi vill ha mer. Det får du klippa bort. Ja, jo, men alltså det kan vi göra kvar. Men solokarriär 2013, jag kan avslöja för dig här och nu att sommaren 2013, Dance Your Pain Away var det enda jag lyssnade på. Jaha, vad jag kan den utan till, jag ska inte sjunga den för dig. Ja, det var lite häftigt. Finns det någonting, jag menar i pipelinen, någon mer soloskiva från dig, Agneta? Inte för tillfället, nej det gör det inte. Jag tror att och jag känner att jag har gjort väldigt mycket nu. Så att det kan jag inte lova, men vi får glädjas åt det som är nu och det som väntar. Verkligen. Och får jag också lägga till att jag blev jätteglad över att du ville vara med och berätta. För jag vet ju att du också har sagt att du är lite restriktiv med intervjuer och så. Vad tror du? Kommer vi att få se mer av dig i offentligheten framöver? Inte riktigt, men det som du säger, jag har ju aldrig dragit mig tillbaka på det sättet. Men jag är restriktiv och jag känner att det står så mycket och har stått så mycket om oss och vi har ställt upp, eller vi har gjort väldigt mycket intervjuer och sådär, så att det är risk för att man pratar sönder på något sätt och man vill ha en liten bit för sig själv också i det privata och så. Agneta, det respekterar vi och är jätteglada här på Svensktoppen, och kan jag tänka mig för de lyssnare som inte har svimmat kanske av överraskningen och som faktiskt har lyssnat här till slut, att du ville vara med. Än en gång, stort grattis till första platsen. Tack snälla. Tack snälla. Och jag kan jag vill också hälsa ifrån alla i gruppen. Jag vet att alla är jätteglada för det här och det betyder jättemycket för oss. Underbart. Jag hoppas verkligen att vi får höras igen. Jag får nästan lite rysningar nu när jag ska komma med presentationen här. Då säger jag nämligen så här. Ny etta idag, alltså ABBA med Don't Shut Me Down. Tack så hemskt mycket, Agneta. Tusen tack själv.